Så här startar du världens bästa samarbete. Ja, det finns faktiskt en startpunkt. Det räcker inte bara att ha rätt komponenter och slänga ihop det lite. Nej, det startar någonstans. Här får jag oftast höra väldigt många förslag. Och en del är bergsäkra och säger, det här börjar med våra värdegrunder. Helt såklart, inga problem, det är där det börjar. Nej, sorry säger jag. Det är inte riktigt så enkelt. Nej, men nej, glöm värdegrunderna. Vi vet precis, säger andra. Allt börjar med tillit. Det är där det börjar. Tillit är superviktigt, självklart. Men det är inte nummer ett i starten. Det är inte våran grund. Jag är ledsen, inte det heller. Kära kyrkofolk. Nu kommer en del och säger, ja det är fint med mjuka värden och så va. Men vi måste jobba på riktigt va. Allting börjar med en affärsplan. Nej, säger jag. Jag är hemskt ledsen. Inte det heller. Ja, det gör lite ont när verkligheten krackelerar. Var börjar det någonstans? Här. Respekt. När vi visar varandra respekt, när jag visar mig själv respekt, det är världens bästa start på ett samarbete. Och respekt är inte en åsikt, det är ett beslut. Och när vi beslutat oss för att vi ska respektera varandra så kan vi börja diskutera hur. Och då kommer en del till mig och säger så här, ja det var banne mig på tiden att de ska minsann visa mig respekt. Stopp! Säger jag. Respekt är inte något man ska ha, det är någonting man visar. Så hur visar vi varandra respekt? Det är en bra start att ta den diskussionen. Sen har vi en fantastisk grund att nå ett fantastiskt samarbete. Så tänker jag. Stort lycka till. Jag hoppas vi hörs igen.